mikrofonen mot dig lite grann. Varsågod. Ja, mitt namn är Suheir och jag är 43 år. Och jag är född i Syrien och flyttade till Sverige tillsammans med mina föräldrar och mina syskon när jag var liten. Min familj bestod då av mamma och pappa och två systrar och tre bröder. Katrineholm är min barndomsstad. I Katrineholm så gick jag grundskola och högstadiet och sedan då gymnasiet. Efter gymnasiet så var jag väldigt sugen på att starta eget och jag tog då över en liten restaurang i Katrineholm. Jag drev den restaurangen i ungefär 3 år. Och därefter så hittade jag ett annat rörelse uppe i Hudiksvall. Och jag sålde då den jag hade i Katrineholm och flyttade till Hudiksvall och tog över den. Och under den tiden flyttade faktiskt även min familj då till Stockholm. Jag drev då den restaurangen i Hudiksvall i ungefär 2 år också. Och sen så flyttade jag till Stockholm även. Och väl i Stockholm så började jag jobba som vårdbiträde. Jag jobbade ungefär i 5-6 år som vårdbiträde. Och hade varit på semester i Syrien någon gång där. Sedan åkte jag på semester till Syrien 2005. Och det var då jag träffade min livskamrat. Världens underbaraste och snällaste person. Jag hade tidigare sett Hala, min fru, då jag hade tidigare sett henne när jag hade varit på semester, men vi hade aldrig pratat med varandra. Men 2005 så lärde vi känna varandra. Och vi umgicks med varandra nästan hela min semesterperiod där. Jag var där ungefär en månad. Och vi umgicks med varandra varje dag. Vi var mycket på stan där tillsammans. Och det fanns ett mysigt café där jag och Hala satt. Där. Det mesta av tiden. Och sen då när min semester var slut så flög jag tillbaka hem till Stockholm. Och fortsatte mitt jobb som vanligt. Men självklart hade vi fortsatt kontakt, jag och Hala. Vi pratade med varandra 3-4 gånger om dagen i närmare ett års period. Och efter ett år då kunde vi inte stå ut längre. Utan vi bestämde oss för att gifta oss. Jag åkte då till Syrien och jag och Hala gifte oss. Och hade ett lite trevligt bröllop. Där även mina anhöriga och Halas anhöriga var närvarande. Och efter bröllopet så åkte jag och Hala på smekmånad till huvudstaden Damaskus. Där tillbringade vi nästan en månad tillsammans. Och sen då efter smekmånaden så kom vi, flög vi hem till Sverige tillsammans. Och Hala började då, Hala skrev då in sig i skolan och började läsa svenska. Och jag fortsatte mitt jobb som vanligt. Hala gick i skolan ungefär 7-8 månader. Och därefter var Hala gravid med vårt första barn. Då kände hon att hon vill ta ett litet uppehåll där. Och i det uppehållet ville även Hala gärna besöka Syrien och hälsa på sina anhöriga, sin mamma och pappa och sina syskon. Och då bokade Hala sin biljett och åkte till Syrien och var där i ungefär en månad. Och sen så kom hon tillbaka hem igen. Därefter då så, efter när Hala hade kommit tillbaka ungefär 3 månader, så föddes vårt första barn. Vilket var självklart det bästa som hade hänt oss. Under den tiden bodde jag och Hala och min mamma tillsammans i samma bostad. När vårt barn hade hunnit fylla ungefär 1 år, 1,5 år, så
bestämde vi oss för att flytta till eget boende. Då jag inte hade stått i bostadskö så länge så var den första enda erbjudandet jag fick var en lägenhet ute i Kårsta i Norrtälje kommun. Och jag och Hala var och tittade på den bostaden och vi tyckte att den skulle passa oss och då flyttade vi dit. Under den tiden var faktiskt Hala mest hemma med barnet och han var så liten och jag pendlade fram och tillbaka till Stockholm till mitt jobb som vanligt. Efter 2 år när vi hade bott i Kårsta ungefär så kunde vi åstadkomma ett eget boende i Fisksätra. Vilket då skulle bli närmare till allting för oss. Så att när vårt barn hade blivit, ja, när vi hade bott i Kårsta ungefär 2 år så flyttade vi då till Fisksätra. Och där skrev Halla in sig på nytt i skolan och började studera. Jag bestämde mig för att börja starta något litet eget igen. Och jag började då med ett litet frukt- och grönsaksstånd ute på Värmdö utanför Rusta i Mölnviks köpcentrum. Där jobbade jag sommarhalvåret och vinterhalvåret så jobbade jag som vanligt på min anställning. Det var ganska svårt första och andra året men så småningom gick företaget bättre. Till slut kunde jag ha 3 olika försäljningsplatser på en och samma gång. Och jag utvecklade även företaget med chokladförsäljning. Där jag sålde engelsk choklad i flera olika köpcentrum inför julsäsongen. Det vill säga november och december. Vilket gjorde så att det blev lite bättre för oss även ekonomiskt. Och sommaren 2015 så bestämde jag och Hala oss för att köpa ett egen bostad. Vi hittade då en fastighet ute på Djurö på Värmdö. Och vi var där och tittade och bestämde oss för att köpa den. Och då var även min pappa beredd att hjälpa till och ifall det skulle behövas, vilket han gjorde. Sommaren 2015 så köpte vi den bostaden ute på Värmdö. Och vi flyttade dit även sommaren 2015. Efter någon månad så föddes vårt andra barn ute på Djurö. Och jag fortsatte mitt jobb som vanligt. Jag jobbade som anställd och så jobbade jag på företaget vid sidan om också. Jag jobbade nästan 15-16 timmar om dagen. Jag trivdes jättebra på Djurö. Och sommaren, jag tror 2017 var det i september. Så var jag på väg till kassaleverantören där i Solna. Och när jag väl var klar hos kassaleverantören var jag på väg hem. Barnen hade gjort sig i ordning, vi skulle till simhallen. Och på väg hem då från Solna så kände jag att mina läppar blir lite bedövade. Det var en liten konstig känsla men jag tänkte ja, det är nog ingen fara. Men efter en stund så började även mitt hjärta slå. Och samtidigt så började jag svettas. Och jag tänkte jag får skynda mig till Nacka ner akut och komma till akuten så småningom. Och när jag väl hade närmat mig Nacka så började jag skaka så att hela bilen skakade. Och då tog jag och parkerade vid sidan av motorvägen och ringde ambulans och jag trodde att jag skulle få hjärtinfarkt. Efter några minuter kom ambulansen och så körde mig till sjukhuset och gjorde undersökningar och de konstaterade att det var panikångest, en kraftig panikångest jag hade fått. Och sen därefter det då så fortsatte jag få såna här panikångestattacker flera gånger om dagen. Jag uppsökte olika akutmottagningar. Ja, minst 3-4 gånger i månaden. Och fortsatte även att jobba.
Och 2017 föddes även vårt tredje barn. Och jag hade då panikångestattacker, intensiva, och jag jobbade då som anställd i Strängnäs och drev företaget vid sidan om. Vilket gjorde så att det blev väldigt långt för mig att åka från Djurö till Strängnäs 5 dagar i veckan. Och min fru Halla trivdes inte heller så bra på Djurö, så att vi bestämde oss att flytta tillbaka till Fisksätra och sälja fastigheten och köpa något annat. Alltingen mer centralt i Saltsjöbaden, eller något mer centralt på Värmdö. Och vi flyttade då tillbaka till Fisksätra i väntan på att få fastigheten såld och hitta något nytt. I början av 2020 så lyckades vi sälja fastigheten. Och självklart både jag och Halla tittade på Hemnet varje dag och sökte efter en ny passande bostad. I september 2020 så hittade vi en bostad ute på Värmdö i Torsby, där både jag och Halla var på visning. Och vi tyckte att den skulle passa oss. Och när det väl blev budgivning i oktober, en månad därefter, så blev den tyvärr alldeles för dyr för oss, så att vi kunde inte köpa den. Och självklart fortsatte vi att titta efter en ny bostad hela tiden. Och livet flöt på, och det var vårt livs bästa tid. Företaget hade börjat gå bättre och barnen växte, och vi hade allt tack vare det goda samhället vi lever i. Fram tills i oktober 2020, och det är sportlov. Vår äldsta barn är hemma från skolan då han har sportlov, medans vårat... Det är väl höstlov? Höstlov, förlåt mig. Vår äldsta barn är från skolan då han har höstlov, medan våra två små döttrar går fortfarande på förskola som vanligt. Och det är en onsdag, och vår äldsta son har tandställning, så att vi brukar gå på regelbundna tandläkarbesök hos tandläkaren i Nacka strand. Och den onsdagen då har Masum, vår son, han har tandläkartid hos tandläkaren i Nacka strand. Min fru Halla går och lämnar barnen på dagis som vanligt denna onsdag morgon. Och sen så gör vi oss ordning. Både jag och mamma följer med honom till tandläkaren i Nacka strand. När vi väl är klara hos tandläkaren så åker vi tillsammans till Sickla köpkvarter och äter lunch tillsammans. Därefter vill både Hala och Masum gå runt och hoppa lite. Medan jag kände mig trött och ville sitta på ett café där och vila i väntan på att de skulle bli klara. Jag satte mig på ett café där och väntade på dem. Sen kom de efter några timmar och satte bredvid mig och fikade med mig. De bestämde sig även för att göra något roligt tillsammans då det är lov och Masum var hemma från skolan. De ville gå på bio och se på film. De frågade om jag ville vara med, och jag sa att jag hellre vill gå till frisören och klippa mig. Min fru Hala och Masum då tittade på vad det skulle gå för filmer, och de hittade då en film som skulle gå på fredagen, det vill säga övermorgon. De bokade då 2 biljetter. Filmen skulle börja 2012, tror jag. De bokade då 2 biljetter, och sen så åkte vi tillbaka hem. Vi hämtade våra flickor från dagiset och sedan åkte vi hem. Och så småningom blir det fredag, och min fru Hala går och lämnar barnen på dagis, och sen så kommer hon tillbaka och vi gör oss ordning och ska iväg till
bion i Sickla. Vi åker hemifrån strax före klockan 11, strax efter klockan 11, och det är en fredag. Vi sätter oss i bilen, jag och min fru Hala och min son Masum, och jag lämnar av dem utanför bion i Sickla köpkvarter. Och därefter så fortsätter jag till frisören som ligger ett stenkast därifrån i Sickla köpkvarter då. Jag sitter hos frisören i ungefär en timme. Och därefter då går jag tillbaka till Sickla galleria och sätter mig i kaféet där och väntar på att Masum och mamma ska komma. Jag sätter mig i kaféet och dricker kaffe, och efter en stund så kommer Masum och mamma och ser jätteglada ut. De hinner knappt sätta sig. Så ringer min telefon och det är ett skyddat nummer och det är en manlig som pratar. Han säger då att vi har fått inbrott hemma och att jag ska åka hem. Jag tror inte riktigt på vad han säger. Jag tänkte det är någon som busringer, så att jag tar och lägger på bara. Men någon sekund bara därefter så ringer telefonen återigen på ett skyddat nummer. Och den gången är det en kvinnlig röst. Och hon presenterar sig som polis och säger att våra grannar har ringt om att vår dörr är uppbruten och att vi har inbrott hemma. Hon säger då att jag ser även att du ska ha vapen hemma. Och hem om du är i närheten, men gå inte in. Utan stå utanför tills dess polisen anländer. Och jag blir naturligtvis nervös, och min fru säger att jag blir nervös. Hon frågar vad det är. Jag säger att det är polisen som ringer och vi har inbrott hemma. Då skyndar vi oss till bilen alla tre och sätter oss i bilen. Och åker raka vägen hem. När vi väl kommer till garaget så säger jag till min fru att hon ska ta vårt barn Masum då. Och gå och försöka göra någonting. Alltingen gå på Ica och handla eller gå till lekparken. För jag ville inte att han skulle uppleva det där. Sen visste jag inte om tjuvarna är kvar där heller. Så att då gör hon så. Min fru håller Masum om handen och sen går de vidare. Jag vet inte om de gick till Ica eller till lekparken. Och jag parkerade bilen då och sprang upp för trapporna hem. Men redan när jag kom till plan 3 så ser jag att det ligger ett litet leksakskassaskåp på trapporna på ungefär plan 3. Och jag känner igen det där leksakskassaskåpet. Den tillhör mitt barn, så att jag väljer att lyfta upp den. Jag lyfter då upp den och sen så fortsätter jag till plan 4 där vi bor. Och ser att det är på riktigt, hela dörren är böjd och att vi har haft inbrott då. Jag går inte in utan jag står utanför tills dess polisen kommer. Efter 10 minuter kommer polisen och gör sina undersökningar. Och efter när de hade gjort undersökningarna ber hon mig att komma in och så att vi kan gå igenom vad som är borta. Och den första självklart jag tänker på är mitt vapenskåp. Jag går rakt in till det rummet som vi har vapenskåpet i. Och den är självklart borta. Sen går vi igenom övriga utrymmen i bostaden och jag ser inte att det är någonting annat borta än vapenskåpet. Vi hade flera datorer hemma och sen mobiltelefon som tillhör våra barn. De låg på soffan. De hade i princip inte rört någonting förutom vapenskåpet som de har tagit. Polisen redan på plats tycker att det här är märkligt, att det måste vara någon som vet vad vi har hemma. Men hur som helst så ber hon mig att kontakta mitt försäkringsbolag och ringa efter lås med så att de kan komma och fixa med dörren. Och sen går polisen. Jag ringer då också till min fru då och säger att ni kan komma hem. Och då kommer min fru hem och
vi självklart tröstar varandra och försöker krama varandra och trösta varandra. Och vi försöker samtidigt att inte göra någonting av det så att inte barnen ska bli oroliga. Efter någon timme så konstaterar min fru att även barnvagnen är borta och att ett överkast ifrån sängen också är borta. Och då tar jag ringer till polisen och gör en tilläggsanmälan på att barnvagnen är borta även och ett överkast är borta. Och sen så efter någon timme kommer lås med och fixar så att vi kan låsa dörren provisoriskt. Och de säger även att vi kommer att få en ny dörr inom några dagar. Och därefter går de. Jag är absolut inte rädd eller orolig första dagen. Redan första dagen går jag ut och letar bland alla buskar. Jag tänker vapenskåpet är ganska tungt. De kanske har lastat av den någonstans och ska komma och hämta den sen. Jag letar bland alla buskar i området. Men jag hittar ingenting. Jag går även till soprummen och letar och går ner till källaren och letar. Jag tänker de kanske har lastat av den där och kommer hämta den sen. Men jag hittar ingenting. Jag knackar även på samtliga grannar som bor i samma byggnad som oss och frågar om de hört någonting eller sett någonting. Men det är ingen av dem som sett någonting. Jag kommer tillbaka hem och så småningom blir det kväll och vi sover. Och redan nästa dag när vi vaknar så säger min fru att hon känner sig orolig. Att hon känner att de här inbrottstjuvarna ska komma och göra väpnad rån mot oss. När som helst. Med våra egna vapen. Hon säger så för att hon tror att tjuvarna nu har tagit vapenskåpet och vet att vi inte har några vapen hemma. Och att även i vapenskåpet så fanns det lite pengar. Och då kan de tro att vi har mer pengar hemma och så kommer de säkert tillbaka. För de fick inte med sig så mycket annat än vapenskåpet. Då den är tung. Jag blir självklart orolig också. Jag går hela tiden runt omkring och tänker bara på inbrottet och det här som skedde hos oss. Och med tanke på den här korta tiden vi var borta. Vi var bara borta 2-3 timmar. Och jag tänker hela tiden att de här måste ha kartlagt oss under en längre tid. Och det gör så att jag blir mer orolig. Och min kännedom om de här om vapnena och om ammunitionen, att det var nya vapen och att det var bra ammunition, det gör så att jag blir på något sätt mer rädd och mer orolig än vad min fru är. Jag går hem hela tiden runt omkring och tänker inte på någonting annat än på det här inbrottet som skedde och vem det kan vara som har kartlagt mig och barna och min fru. Jag mår väldigt dåligt av det. Jag tar då och beställer ett nytt vapenskåp. Denna gången betydligt större och tyngre. Och i samband med vapenskåpet så beställer jag även så att de kan montera den och skruva fast den i väggen. Och samma dag så beställer jag även ett nytt vapen. Jag beställer ett hagelgevär från vildsvinbutiken på nätet. Med det vapnet kan dröja 2-3 månader tills dess licensansökan blivit godkänd hos polisen. Jag är väldigt orolig. Jag tar då även och ringer en vapenhandlare som jag känner. Han är också ordförande på en skytteförening som jag tillhör. Jag ringer honom och frågar honom om de har sin vapenhandel öppen och att jag vill köpa ett vapen. Ja, säger han, vi har vapenhandeln öppen. Du kan komma förbi. Jag går då förbi honom och jag berättar då till honom. Han heter Christer. Jag berättar då till honom att vi har fått inbrott hemma. Och att de har tagit hela mitt vapenskåp. Redan samma sekund som jag säger till honom så säger Christer till mig att jag vet nog vem det är.
Det här är säkert min svärson som ligger bakom det här, säger han då till mig. Förlåt, att det var hans svärson? Att det var hans svärson som ligger bakom det här. Han sa då, rakt ut. Och hans svärson heter Thomas. Jag tror inte riktigt på vad han säger, för att jag vet att hans svärson har egna licenser och har tillräckligt med vapen själv. Så att jag tror inte på vad han säger. Utan jag säger till honom att jag är intresserad av att köpa en pistol. Dels att jag är rädd att de här tjuvarna ska komma på natten och bryta sig in innan polisen hinner till oss. Och dels att jag vill ha vapnet hemma då. Och då tar han fram ett vapen och visar upp den. Han säger då till mig att om jag betalar 16 000 för den så kan jag få med mig den på en gång. Att han kan under tiden skriva ett lån eller licens på den, så kallad. Fram tills dess mitt egna licens blir godkänd hos polisen. Och på så sätt kan jag få med mig den på en gång. Men han vill ha 16 000. Och jag blir självklart överlycklig, för jag lever i en rädsla. Och jag tar då och betalar honom 16 000 och får med mig vapnet. Jag får med mig vapnet och åker hem. Mitt nya vapenskåp har inte kommit än. Så att jag har det här vapnet med mig hela tiden. Jag har det med mig hela tiden i min jackficka. När jag går runt, jag går även runt med den. Det är självklart mitt dumt beteende av mig. Och jag skäms över mitt beteende, men så var det. Jag hade det här vapnet med mig hela tiden. Och även när jag sov så valde jag att sova i vardagsrummet. Och hade det här vapnet med mig hela tiden, lade den under min madrass då när jag sov. Och min telefon var alltid bredvid mig också. Jag sov knappt en timme eller två timmar per natt. Trots att jag hade vapnet med mig hela tiden. Jag mådde väldigt dåligt. Det hade nu gått snart en eller två veckor. Och jag sover knappt en timme per natt. Eller två timmar som bäst. Jag ringer polisen flera gånger. Och frågar hur det går, om de hittat någonting. Och det är samma polis som svarar, tror jag, de flesta av gångerna jag ringer. Han heter Dick på Nacka polisen. Han säger då sista gången till mig, han säger att jag märker att du inte mår bra. Det kan vara bra att gå och prata med någon. Är det första gången ni har inbrott? Jag säger ja, det är första gången. Han säger då att det kan vara bra att gå och prata med någon. Jag tänkte inte över det då. Men nu i efterhand så tänker jag, om jag lyssnade på honom så kanske min fru var kvar nu. Jag mådde väldigt dåligt och jag tar då och ber min fru om lov. Jag säger till min fru att jag mår väldigt dåligt. Jag vill gärna komma bort några dagar, förhoppningsvis kanske under tiden. Polisen får reda på vem de här tjuvarna är även. Och att jag behöver komma bort och byta miljö lite. Min fru tycker också det är som en bra idé. Hon märker att jag inte har sovit på flera dagar och att jag är stressad över det här stölden då. Jag tar då och kollar lite resor och jag tänker, när jag ändå ska komma bort så vill jag till ett varmare ställe. Så att jag tar och hittar en resa som åker till Doha. Jag vill tillbringa 3 dagar i Doha och sen så därifrån så tänker jag åka och tillbringa en vecka i Erbil, i kurdiska delen där. Jag hade hört så gott om det sen, att de har blivit självständiga, att det skulle vara så fint där. Att jag tar och bokar den där resan som åker till Doha, och jag bokar även 3 nätters hotell i Doha. Och sen därifrån då till Erbil. Nästa dag så gör min fru Hala i ordning min väska. Och jag tar då min väska och åker mot Arlanda. Jag sätter mig i flyget och efter några timmar så kommer flyget till Turkiet. Och där bör man vänta ungefär 5 timmar.
Och sen så ska man byta flyg till Doha. Jag kommer då till Turkiet, till flygplatsen, och det är ungefär 5 timmars väntetid. Jag går då och sätter mig där och äter mat. Och sen så sitter jag faktiskt och dricker öl. Fram tills dess det blir dags att gå till gaten. Jag sitter och dricker öl och sen så småningom blir det dags att gå till gaten. Och jag går då till gaten och sätter mig. Och där går det runt en flicka som kollar på samtliga passagerares pass. Och hon tittar då på mitt pass och frågar om jag har visum till Doha. Jag säger då till henne att jag har svenskt pass. Och att man inte behöver ha visum till Doha när man har svenskt pass. Hon säger då till mig att det är sedan någon vecka tillbaka så är det nya regler där. Att de kräver visum till samtliga passagerare. Och det blir så att jag stannar kvar där i Turkiet istället, så att jag fick inte resa vidare. Jag tar då min väska och går ut och tar en taxi och ber taxichauffören att köra mig till ett hotell som ligger centralt. Han kör mig då till ett hotell som heter Metropolitan. Jag går då in på det där hotellet och sen så duschar jag och så småningom så sover jag. Och på morgonen så vaknar jag och äter frukost och dricker kaffe. Och sen så går jag till receptionen. Jag går till receptionisten där och säger till honom att jag skulle egentligen resa till Doha. Och att jag inte fick resa vidare, utan jag blev kvar i Turkiet. Men att jag hade även bokat 3 nätters hotell där. Är du duktig, kan du göra så att jag kan få mina pengar tillbaka? Jag hade bokat via ticket. Han tar då mitt pass och någon slags bokningsnummer. Och sen så håller han på med sin stationära dator där. Efter en stund säger han till mig att jag ska ha fått ett mail. Och jag tittar i min telefon och jag har inte fått någon mail. Jag försöker då på nytt. Och sen säger han till mig då att jag ska nu ha fått ett mail. Vanligtvis så brukar det plinga om min telefon när jag får mail, men jag får ingen mail. Han ber mig då återigen att försöka logga in manuellt i telefonen och se över om jag har fått någon mail. Jag loggar då in och flera gånger, men jag kommer inte in på min mail. Sen tar han min telefon, den här receptionisten då, och han bläddrar igenom den. Och så till slut så visar han mig och säger till mig om det här numret är mitt nummer som är kopplat till det här mailadressen. Och jag känner inte igen det här numret. Mitt nummer slutar på 8903. Och det där slutar på helt andra siffror. Så att jag känner inte igen numret, utan jag säger att det här är inte mitt nummer. Och då säger han till mig, ja men då kan det vara så att ditt mail är kapat till det här numret. Och då grips jag naturligtvis av panik igen. Jag tar då och ringer min syster genast. Hon heter Ian. Mina systrar brukar alltid hjälpa mig med sådana här tekniska. Det är de som har hjälpt mig med mailen för flera år sedan också. Jag tar då och ringer min syster och säger till henne att jag står på hotellet och han skulle hjälpa mig att få tillbaka mina pengar. Som jag hade bokat 3 nätters hotell där i Doha. Men han säger att min mail är kapad. Och då sitter min pappa bredvid henne. Då säger han till mig, kolla även dina konton så att ingen har kommit åt dem. Och jag tar då och loggar in på mina konton. Både företagskontot och privatkontot. Men det är ingen som har kommit åt dem. Han säger då, för att vara på säkra sidan, skicka ändå över till mig om du har extra pengar. Och då tar jag och skickar över de här pengarna till honom då. Och sen därefter så blir det så att jag stannar i Istanbul. Jag stannar i 7-8 dagar. Det var faktiskt den tråkigaste semester jag någonsin varit på. Det blåste så himla kallt där och allting var stängt. Man var tvungen bara att hämta för avhämtning. Man kunde inte sitta på krogen eller sitta i någon restaurang eller något. Så att jag tillbringade den mesta delen inne på hotellet där.
Och sen nu efter 7-8 dagar så bokade jag min biljett och flög hem tillbaka till Stockholm igen. Och väl i Stockholm när jag gick av Arlanda i flygplatsen då, så gick jag till det här flygbolaget som jag hade bokat mina biljetter på. Biljetten till Doha och till Erbil. Så att i Arlanda så gick jag till flygbolaget och sa till henne att jag inte fick resa vidare och att om det är möjligt att få tillbaka sina pengar. Jag kan ta dina mejluppgifter, sa hon, så att hon tog min mejladress och telefonnummer och lovade att återkomma inom några dagar. Sen tog jag min väska och tog en taxi och skulle hem. Och jag valde istället att stanna först på Lidingö där min syster bor. Förlåt, jag hade med mig lite presenter till mina syskon. Så att jag stannade där och lämnade deras presenter. Min syster ville gärna att jag skulle stanna kvar där och äta middag hos dem. Och jag stannade kvar där även och åt middag. Och sen så småningom då så tog jag min väska och skulle hem. Satte mig i bilen och skulle hem. Men sen redan när jag kom till Stockholm, jag tänkte nu när jag har fått komma loss av barnen, så tillbringar jag även helgen i Stockholm. Och då stannade jag till i Stockholm då och gick in på hotell och bokade för 2 nätter där. Jag gick då på kvällen på krogen och drack lite öl och sen så kom jag tillbaka och sov på hotellet. Redan på morgonen när jag vaknade så kände jag att jag saknade min fru och mina barn. Jag kunde inte stanna kvar någon dag mer. Så att jag tog då och åkte hem. Men trots att jag har varit borta nu i 8-9 dagar. Redan när jag svänger av farten mot Fisätra så känner jag en slags rädsla och mitt hjärta börjar slå. Jag känner mig väldigt rädd på något sätt. Jag kommer till Fisätra och jag vågar inte gå till min parkeringsplats där jag brukar parkera, utan jag åker runt hela Fisätra och hittar en parkeringsplats betydligt längre än där än var jag bor. Jag tror att de här väntar på mig på något sätt. Jag parkerar bilen där då och sen så har jag med mig den här tunga väskan och jag har med mig ytterligare en handväska. Jag tar ner min väska och sen så drar jag den efter mig och håller i vänstra handen med den här handväskan. Och jag kan inte låta bli att titta runt omkring mig varannat steg. Jag tänker att jag kommer när som helst att bli skjuten. De kommer när som helst att skjuta mig. Varje gång jag tittar runt omkring mig så välter den här tunga väskan. Och jag ställer tillbaka den. Och jag får kämpa hem. Det blir som en kamp att komma hem. Ut så kommer jag hem. Och där blir min fru och barna blir överlyckliga. Jag hade med mig lite leksaker till mina barn och presenter till min fru. Och de blir glada. Men redan efter en halvtimme börjar jag gå in i alla rum hemma. Jag letar i alla rum så att ingen har gömt sig där på något sätt. Jag går även till balkongen och tittar så att det är ingen som gömmer sig där. I balkongen har vi en liten soffa. Jag tar och lyfter upp den soffan så att ingen som har gömt sig under soffan. Och så småningom så sätter vi oss då och äter middag. Och sen då tar jag ut mitt vapen. Jag hade gömt den i bilen. Jag vågade inte låsa in den innan jag åkte till Turkiet. Utan jag hade den i bilen. Jag tar då mitt vapen och har den med mig hela tiden. Och sen så väljer jag fortfarande att sova i vardagsrummet. Jag sover ungefär 2 timmar. Sen på morgonen när jag vaknar, då ser jag att jag har fått några sms. Om att jag har kommit in på en ny skytteförening som heter Boskytteförening. Jag vet inte vad det är, så att jag ringer till den här gamla ordföranden då, Christer. Jag säger till honom att jag har fått några sms här om att jag har kommit in på en ny skytteförening.
Ja, säger han. Jag har gjort så att nuvarande medlemmarna har flyttats över dit. För själv har jag väldigt svårt med att hyra in mig på någon skjutbana. Jag hade då snart varit medlem där i 3 år. Jag hade skjutit bara vid 2 tillfällen på skjutbanan där. Så att då säger han att han hade svårt att hyra in sig på någon skjutbana och därför så har han flyttat över medlemmarna. Och jag tar då och säger till honom att jag vill gärna köpa ett litet mindre vapen. Den här jag har köpt är ganska stor och jag är beroende av den. Jag har med mig den i jackfickan hela tiden och det gör så att min ficka hänger ner bara. Jag vill köpa en likadan som jag hade när mitt vapenskåp blev stulen. Den var betydligt mindre. Ja, säger han, jag kan möta dig i Gustavsberg. Och sen så tar jag då och åker till Gustavsberg där jag möter ordföranden Christer. Och då frågar han mig även om polisen hört av sig om några tjuvar. Nej, säger jag, polisen har inte hört av sig om några. Han frågar mig då om jag misstänker någon själv. Jag säger till honom, jag misstänker några grönsakshandlare som kan tro att jag har kontanter hemma. Men de lever inte tala sanningen för det. Sen frågar jag honom, har du någon bra idé? Du har passerat 70 år. Har du någon bra idé hur man kan få fram sanningen från någon man misstänker? Han skrattar till och säger då, ja, ta pistolen och sätt den under hakan eller rikta den mot pannan så ska du se att de talar sanningen. Men han sa så säkert på skoj. Någonstans fastnade det hos mig. Och sen så åker vi vidare till hans vapenhandel då. Han tar då fram flera olika vapen. Och bland de vapnen han visar upp ser jag en som ser exakt likadan ut som den jag hade när vapenskåpet blev stulen. Och det är en Glock. Jag säger då till honom att jag vill gärna köpa den. Men just den säger han av någon anledning att han inte kan sälja. Och i den satt det även en liten ficklampa under till. Så att han säger då att just den kan han inte sälja av någon anledning. Men att han har en i motsvarande storlek, säger han. Och som dessutom är sprillans ny och inte är skjuten med tidigare. Han tar då fram det här vapnet och visar upp den. Och den ser verkligen sprillans ny ut. Jag frågar honom om vi kan provskjuta den eftersom han sa att den är sprillans ny. Ja, säger han, vi kan provskjuta den. Så han tar och lägger 5 skott i magasinet och ger den till mig. Jag försöker flera gånger och jag vet inte hur man laddar den. Jag försöker flera gånger och till slut så kommer han och säger att det här är en annan modell. Att den tar man uppifrån och laddar. Och sen så laddar jag den då. Jag skjuter 5 skott med den och den funkar hur bra som helst. Och liksom med den. Han säger då om jag betalar 16 000 så kan jag få med mig den på en gång. Jag behöver inte vänta på licensansökan att den ska bli godkänd. Utan under tiden skriver han ett lån eller licens. Fram tills dess jag fått mitt egna. Jag tar då med mig den här vapnet. Jag tar då med mig det här vapnet. Under dagen hade min pappa frågat mig om jag vill göra honom sällskap till Arlanda även. Hans bror skulle komma och hälsa på honom. Så att jag tar då och åker till Lidingö och sen så gör jag pappa sällskap till Arlanda. Och sen när väl hans bror kommer så åker jag hem till min familj. Men redan när jag kommer till parkeringen vågar jag inte parkera på min parkeringsplats. Jag går och parkerar på helt annan plats. Jag vågar inte gå in i våran byggnad direkt. Utan trots att jag har den här vapnet med mig. Och jag har min hand i fickan och beredd på att någon ska börja skjuta mig när som helst. Så går jag i byggnaderna mitt emot. Och kontrollerar alla trappuppgångar i våran byggnad. Så att det är ingen där som väntar och ska börja skjuta mig. Jag kontrollerar även lyserna där i byggnaden. För att om det är någon människa där så ska de lysa betydligt starkare.
Och så småningom då när jag har väl kontrollerat, då springer jag fram till porten där vi bor. Och det är som en kamp att ta sig hem varje gång. Jag tar aldrig hissen till plan 4 längre. Vi bor på plan 4. Jag tar allting en hissen till plan 5 och sen tar jag försiktigt trapporna ner. Trots att jag har vapnet med mig och har handen i jackfickan hela tiden. Jag tar hissen till plan 5 och så tar jag trapporna ner försiktigt. Och sen då när jag så småningom kommer in så känns det som en lättnad, som en seger. Och väl hemma så går både jag och min fru fram och tillbaka och känner på låset hemma. Och jag mår dag för dag mår jag sämre och sämre. Fram tills 3 december. Det hinner bli december månad och jag har 2 bilar. Och ingen av de bilarna har jag vågat att vistas i källaren och hämta vinterdäck till. Båda bilarna har sommardäck. Och jag varierar även bilarna varje dag jag går ut. Jag vågar inte ta en och samma bil varje dag. Fram till 3 december. Där har jag sovit kanske 1,5 timme. Jag vaknar 7:30 på morgonen. Och då är min fru Halla redan uppe med barnen. Och vår äldsta son brukar ta sitt tåg strax före 8:00. Han brukar åka tåget till skolan. Och våra små döttrar är också uppe. Halla sitter och matar dem. Ungefär 7:50 gjorde i ordning Masum, vår son, han gjorde sig i ordning och skulle med sitt tåg. Både jag och mamma pussade honom och kramade honom. Han pussade sina syskon och tog sitt tåg. Och därefter så satt Halla och började ta på småflickorna deras kläder. Och flickorna ville så gärna åka bil. Så att självklart så blev det så. Både jag och Halla gjorde oss i ordning och sen så åkte vi till dagiset. Både tillsammans. Och vi lämnade barna på dagiset. Och sen så kom vi tillbaka hem. När vi väl kom hem då så gick Halla och startade tvn. Och jag gick till köket och bryggde kaffe. När kaffet var väl färdigt så hällde jag upp en kopp och kommer sätta mig bredvid Halla där. Vi sitter och pratar om allt möjligt. Den tiden på dagen är vår bästa tid. Då det är som lugnast hemma, barnen brukar vara i skolan och då sitter vi och myser och pratar. Vi sitter och pratar om allt möjligt, bland annat vad vi skulle göra för roligt med barnen på jullovet då, det var jullov snart. Och sen så småningom då tänker Halla vad hon ska laga för mat till barnen. Och går då till köket. Och jag tar då gå till duschen och duschar. Och sen när jag väl duschat färdig går jag och häller upp en ny kopp kaffe. Och sen så går jag till balkongen och röker en cigarett. Och sedan så kommer jag och börjar göra mig i ordning. Jag hade tänkt mig åka till Strängnäs och fika hos dem. Och sen hade jag tänkt mig också att nu hade jag 2 olika vapen. Och att nu hade jag äntligen kommit in på en seriös skytteförening. Med egen skjutbana, vilket jag hade sett fram emot jättelänge. Så att jag tänkte jag skulle ringa och kolla hur det såg ut med skjuttiderna. Om någon kan följa med mig då, jag har aldrig varit där. Jag har ingen nycklar eller något. Men jag gjorde mig även beredd på det att jag skulle även till skjutbanan då. Jag tog med mig 2 extra paket med ammunition. Och jag tog med mig en extra tjock jacka för det var ganska kallt ute. Jag tänkte i så fall ska jag ha med mig en extra jacka. Och sen så står jag där och håller på och gör mig i ordning. Och plötsligt så kommer min fru Halla då från köket. Hon stannar till bredvid mig. Halla frågar mig om det blir jag eller hon som hämtar barnen från dagiset idag. Och jag säger till Halla, räkna med att det är du som hämtar dem. För jag tänker även åka till Strängnäs och fika hos dem. Och samtidigt frågar Halla mig om polisen har hört av sig. Om jag har hört nytt. Men något nytt om gällande inbrottet som skett hos oss. Nej, säger jag till Halla, men Halla, du kanske vet vem som har tagit den. Har du sagt till dina bröder någon gång att vi har vapenskåp hemma? Det kanske är dina bröder.
Nej, säger Hala och går då och sätter sig i soffan. Och där slår den här hemska tanken upp på mig om att ta fram pistolen och hota med den. Så att jag kan bara övertyga mig själv att nu har jag fått höra sanningen och att det inte är Hala. Så att då tar jag fram det här vapnet och försöker skrämma min stackars fru med den. Hon blir då livrädd och sparkar bort mig. Och samtidigt tar hon grepp i min hand och börjar dra ifrån mig pistolen. Och plötsligt hör jag bara att det small om pistolen. Jag är självklart livrädd och blir alldeles chockad och greps av panik. Jag försöker att ropa på Hala flera gånger och få liv i henne genom att ropa på henne. Men Hala svarar inte. Samtidigt blir hennes händer lösa och ramlar ner. Och hela Halas kropp blir lös och hon glider ner från soffan med underkroppen. Och det gör så att jag får någon skräck i min kropp. Jag vågar inte ens stanna kvar där. Jag tar då genast och springer bara ut. Jag låser dörren och springer ut. Jag springer ner för trapporna. Och väl ute så vet jag inte vad jag ska göra och vad jag ska vända mig, hur jag ska göra. Jag kan knappt andas. Jag står där då och försöker låsa upp min telefon. Jag försöker då låsa upp min telefon och samtidigt så står jag och tittar på plan 4 på vårat fönster. Trots att jag såg att Hala blev så lös och att hon blev helt tyst så väntar jag och tittar på fönstret och hoppas på att Hala ska komma och vinka som vanligt som hon brukar. Men Hala kommer inte och jag till slut får upp telefonen. Jag får då upp telefonen och jag trycker på det första numret jag får upp och trycker jag på den. Det är någon WhatsApp-nummer och den går till min farbror. Och jag försöker skrika och ropa försöka berätta vad jag har varit med om. Jag hör ingenting. Det var så dåligt mottagning så jag hör ingenting. Jag lägger bara på. Och sen så går jag vidare. Det känns som att jag går i en dröm. Det känns som att jag bara simmade i luften och gick i min dröm. Och plötsligt så är jag hos mamma och jag knackar på dörren där. Min mamma var ju sjuk i krona. Hon öppnade då dörren och stod ganska långt ifrån mig. Och det enda jag säger till mamma att mamma snälla, ha koll på barnen. Jag pratar mest om vår äldsta son. Jag säger till henne, han heter Masoom. Jag säger då till henne flera gånger att ha koll så att inte Masoom börjar komma hem. Mamma snälla, titta så att inte Masoom börjar komma hem. Och ha koll på barnen och sen så springer jag ner för trapporna. Jag kommer ut och vet inte vad jag ska. Jag går runt några minuter där. Och till slut så kommer jag till min bil. När jag väl sätter mig i bilen får jag en sådan kraftig panikångest så att mitt hjärta börjar slå och eller jag skakar så att hela bilen skakar nästan. Och jag är helt torr om munnen och jag har andnöd. Jag håller mitt hjärta med ena handen och sen kör jag med andra handen. Och tänker köra raka vägen av någon anledning till Strängnäs. Där min pappa driver en matvarubutik där. Jag tänker köra raka vägen till Strängnäs av någon anledning. Jag sitter och bara kör. Samtidigt som jag håller min hand för mitt hjärta. För mitt hjärta slår så hårt och jag är helt torr om munnen. Jag känner att jag kommer kvävas snart. Och plötsligt ser jag mig omkring och jag står vid Skurubron. Och är på väg mot Värmdö istället. Jag vänder inte utan jag fortsätter. Och den första kiosken jag kommer till där är vid Grislinge havsbad. Jag stannar då till vid kiosken där och springer in och vill köpa en flaska vatten. De säljer inget vatten, säger han. Jag tar då och kommer tillbaka till bilen och försöker starta bilen 2-3 omgångar. Jag är så stressad, jag får inte igång bilen.
Jag springer då över vägen där till en skräddare som jag känner. Jag har jobbat på Värmdö i flera år. Jag springer då till den här skräddaren och det första jag säger till han att snälla, ge mig ett glas vatten. Han ger mig då ett glas vatten och jag dricker vattnet. Och sen så därefter så säger jag till honom att min bil står lite längre bort och den startar inte. Du får mina bilnycklar. Om jag kan få låna din bil, säger jag till honom. Jag behöver inte ha dina bilnycklar, säger han. Du kan få ta och låna min bil. Och då tar jag, sätter mig i hans bil och kör av någon anledning raka vägen till Strängnäs. Jag kommer till matvarubutiken där och där möts jag av personalen. Och även min ena broder jobbar där. Jag frågar min bror om min pappa är på kontoret. Nej, säger han, pappa har inte kommit än. Men han lever dyka upp snart. Efter några minuter bara så kommer pappa. Och då springer jag till honom och försöker berätta vad jag har varit med om. Han förstår inte riktigt vad jag säger. Utan jag säger till han en gång till. Jag säger att ett skott avlossades från pistolen och alla ligger hemma och är livlös. Och sen så förstår han att det är allvar. Då säger han till mig att jag måste genast till polisen. Jag tar och springer tillbaka till bilen och startar den. Och dieselmätaren lyser och står på noll. Jag vevade ner rutan och säger till honom att dieselmätaren står på noll. Och att jag måste i så fall stanna till och tanka någonstans. Nej, säger han, du har inte någon tid med sånt. Du får åka med den här bilen, jag får köra dig. Han kör mig då och lämnar av mig hos polisen i Nacka strand. Jag går då där till polisen. Och jag försöker att berätta där i disken vad jag har varit med om. Polisen verkar inte heller begripa vad jag säger. Den han säger då till mig att var är dina vapen? Och då säger jag till honom att jag har mina vapen med mig. Och sen kommer han då runt disken och tar mina vapen och ber mig komma in. Och jag går då in och där så kommer det flera personer. Och många av dem var jättesnälla och försökte styra bort mina tankar och sen dess så har jag levt i en mardröm och en bottenlös sorg efter min älskade fru. Och nu står jag inför ert goda omdöme här. Tack. Frågor från åklagaren tar vi imorgon. Så det blir fortsatt förhör. Vi avslutar förhöret per idag. Ja.